Vi ska nu över till en skidbacke mitt i Stockholm där vår reporter Elisabeth befinner sig. Och vi ska se om hon vågar utmana sig själv lite grann. Hej, hej Eva! Ja, det stämmer bra. Jag står här på en skidbacke som är gjord av snö ifrån ishallar runt om i Stockholm. Och även tillsammans med Emma Dahlström som vann den totala världscupen i slopestyle i år. Och även vann X Games i januari. Så god morgon Emma! God morgon, god morgon! Kul att du är här! Ja tack, och kul att få vara här! Ja, men kan du inte berätta, vad är slopestyle för någonting? Slopestyle är när man åker i en bana med antingen rails som vi har här idag, eller hopp. Och så ska man göra så svåra trick man kan i den här banan. Det går inte på tid och man ska försöka göra det så mjukt som möjligt. Okej, så det är nästan lite som ett konstverk. Man ska liksom hoppa, man har ingen så här tidspress på sig. Ja, precis. Det är lite, man ska visa sin kreativitet genom skidorna. Okej, underbart. Men om vi ska köra lite här då, ja. Vad ska jag tänka på om jag vill köra den här railen? Ja, du ska tänka på att hålla blicken i slutet på boxen. Okej. Ha en djup tyngdpunkt, alltså böja på knäna. Och ja, även vikten på dalskidan. Okej. Okej, blicken fram, böja på knäna och vikten på dalskidan. Ja, vill du ha en hand? Jajamän, alltid. Då tappar vi lite då. Ja. Dra på dig farten här. Oh, bra! Skidorna 90 grader. Och så vrider du 90 så du kommer framåt. Wow! Snyggt! Ja, tack! Det var mitt slop. Premiär. Fy vad kul. Men kan du inte visa ett av dina trick också? Jo, absolut. Det kan jag testa. Vad grymt. Men också, ifall man vill åka slopestyle, finns det runt om i hela Sverige? Eller? Ja, Sverige är ganska framstående när det kommer till parker, precis som vi ser här idag. Ja. Och man kan åka i Väsjöbacken till exempel i Stockholm. Oh, eller Stockholm. Så finns det superbra anläggningar i Kläppen, Sälen och Åre. Ja, men kanonbra. Okej, men då ska vi få se Emma köra ett åk. Och när vi kommer tillbaka om en timme ungefär så kommer vi åka med Stig Strand, alpinlegenden. Så varsågod Emma. Då kör jag. Tack så mycket. Så kul. Tack. Vi ses om en timme ungefär. Jag befinner mig här med alpinlegenden Stig Strand som ska lära mig lite tricks och knep inför min comeback i skidåkning. God morgon Stig. God morgon, god morgon. God morgon. Tror du att alla kan åka skidor? Det tror jag, det tror jag absolut. Man behöver inte vara, liksom, ha hållit på sin barnsben utan man kan... Nej. Ja men det är ju kul för att då finns det hopp för mig också. Ja. Okej, men vad ska jag tänka på nu när jag ska åka skidor då? Alltså det viktigaste tycker jag är att du har en bra grundposition. Okej, grundposition. Och det betyder om jag stöter i dig sådär, va? Och du ska vara lite grann beredd. Så då, om du vet om att jag ska stöta i dig, då går du ner sådär. Precis. Lite sådär, pass på. Ja, exakt. Ja, just det. Och om du tänker så är det ju väldigt många sporter som har just den här utgångspunkten. Mm. Brottning, tennis, pingis, allt möjligt. Allt. Och det är för att man ska ha en beredskap. Ja, just det. Och så försöker man alltid stå på hela foten. Hela foten? Så att man står mitt på skidan. Mm. Det är egentligen grundpositionen. Ja, men det är ju bra. Ja, och så försöker man ha kroppen neråt när man svänger. Så att så mycket som möjligt går neråt. Så mycket. Då roterar inte skidorna så lätt. Okej. Okej, det ska... Så grundposition... Kroppen neråt. Ja. Och sen när det gäller stavar och så, nu har ju inte jag några stavar. Nej. Hur funkar det? Det beror ju på, stavarna är egentligen ett balans och en grej. Mm. Och det har man bra, det har man stor nytta av att man är brant och isigt. Men åker man snabbt med långa svängar eller då har det ingen betydelse utan okay. Det är för balansens skull. Okej, men vi kör ett litet åk då. Gör det. Okej, okay. Jag tycker ju det här var lite läskigt att komma ner här. Men vi kör. Det var väl vad bra. Tyckte du om det då? Ja, det var jättebra. Ja, jag ser att du kan ploga. Det är också en bra grund för det. Ja, men visst. Framförallt när man ska stanna. Ja, just det. Så är det väldigt bra.